Välkommen till en ny video här på min kanal. Jag vill bara säga, glöm inte prenumerera och sätt på den ringklockan så att ni inte missar en ny video. Jag hoppas att ni kommer gilla denna videon. Jag har jobbat med manuset lite hårdare för denna videon än vad jag har gjort på mina andra videos. Så nu sätter vi igång. Så i denna videon så tänkte jag prata om några konspirationsteorier det finns om 9-11. Och att det faktiskt inte var terrorister, som utförde dåden, utan att det var CIA och att det var USA som helt enkelt har gjort det. För er som inte vet vad 9-11 är, tänkte jag ta lite bakgrundsinformation. Så den 9 september 2001, då skedde det ett gäng samordnade terroristattacker i USA. Attackerna var utförda av terrorister. Gruppen Al-Qaida. De riktade sig inte minst mot själva landet och USAs militär, utan även mot civila i USA som till exempel inte hade någonting med staten att göra, utan det var civila företag, privata aktörer och så vidare. Gruppen kapade 4 stycken passagerarplan i USA. 2 av dem användes för att köra rätt in i World Trade Center i Manhattan, New York. Ett av dem flög rätt in i försvarshögkvarteret Pentagon i Virginia. Medan det fjärde havererade. Det havererade utanför Shankill i Pennsylvania. Attackerna dödade 2996 personer och över 6000 blev skadade i dessa attackerna. De orsakade inte bara skador för människor, utan attackerna orsakade skador inom kollektivtrafik och inom all infrastruktur till ett värde av 10 miljarder dollar. Fattar ni hur mycket 10 miljarder dollar är? Det är riktigt mycket. Okej, så för att ni ska veta ännu mer så tänkte jag bara berätta lite om händelseförloppet, hur allting har gått till, i vilken ordning och så vidare. Och för att det ska vara lättare så har jag gjort om tiderna från amerikanska tider till europeiska tider. Så vi sätter igång. I samband med serveringarna klockan 14:14 så kapades det första planet, American Airlines Flight 11. 14:19 så kommer den första informationen om att flygplanet har kapats. Så 14:19 kommer den första informationen om att flygplanet har kapats. Det är då en flygvärdinna som heter Betty Young, som anropar hjälp och berättar om att planet har blivit kapad. Hon säger då: And I think there's mates that we can't breathe. I don't know. I think we're getting hijacked. Which flight are you on? Flight 12. And what seat are you in? Ma'am, are you there? Yes. What seat? 14:20. So FAA's Boston Center flygledare beslutar att flight 11 har blivit kapat. 14:24 kommer en ny radiosändning från flight 11 där de förklarar om att de har en plan och att alla ska vara lugna och inte göra massa ljud och inte anropa hjälp eller något sånt, utan man ska vara lugn så kommer allting ordna sig. För om de får panik, då kommer det få konsekvenser och alla kommer inte kunna överleva denna kraschen helt enkelt. 14:26 så gör flight 11 en 100 graders vändning söderut mot New York. 14:36 så kommer en tredje överföring från flight 11 där man då hör att de försöker säga att de kommer tillbaka till flygplatsen, att de ska landa igen, att det är något som inte är säkert med planen. Så 14:42, då kapas det andra planet, United Airline Flight 175. 14:44 rapporterar en annan flygvärdinna som är på flight 11, vars namn är Amy Sweeney. Förlåt om jag inte uttalar namnen rätt. Kommentera ner om ni tycker att jag uttalar helt galet. Hon rapporterar då via telefon till Michael Woodward på American
Airline Flight Service kontor. Under några minuter så pratar de och hon förklarar vad det är som händer och vad som sker på planet för att han ska få en blick hur det ser ut på planet. Efter en kort paus när hon har pratat lite så börjar hon ändra ton. Hon känner det är någonting som är fel. Hon upprepar den här frasen väldigt, väldigt ofta. Vi flyger lågt. Vi flyger för lågt. Det är något som inte stämmer. Vi flyger för lågt. 14.46 så flyger American Flight 11 in i World Trade Centers norra torn. Några som filmar kraschen är de franska filmskaparna Jules och Gordon Naudet. 14.46, samma tid, 46 sekunder senare, pratar Joseph Pfeiffer, som är chef över New York City Fire Department, och berättar eller och gör det första radiomeddelandet om kraschen. Han och hans personal från andra brandkårer fanns flera kvarter norrut, in i hörnet av Charles Street och Lisbon Street. Där undersökte de en lukt av gas på gatan och bevittnade attacken. Tillsammans med Nordet-bröderna som var medföljande brandmän vid tidpunkten. Så 14.48, då kommer den första TV-rapporten om själva incidenten, om kraschen. Och det sänds lokalt i New York mindre än 2 minuter efter att planet har flygit in i World Trade Center. 14.39 så avbryter CNN sina sändningar och direkt sänder i olyckan cirka 3 minuter efter flygkraschen. 14.51 så kapas det tredje flygplanet, American Airlines Flight 177. 15.03 flyger United Airlines Flight 175 in i World Trade Centers södra torn. Satellitbilderna som har fångat när flygplanet flyger in i tornet sänds över hela världen, och hela världen kan se detta missöde som händer. 15.28 så kapas det fjärde planet, United Airlines Flight 93. 15.37 flyger Flight 77 rakt in i försvarskvarteret Pentagon. 15.58 kollapsar World Trade Centers södra torn. En 56 minuter intensiv brand vid kollektionen och runt omkring orsakade detta. 16.03 så flyger Flight 93 och havererar på ett fält i Somerset County i Pennsylvania. 16.28 så rasar World Trade Centers norra torn efter en 102 minuters lång brand vid kraschen, alltså vid kraschområdet. Så där, då har jag pratat lite om hur allting gick till och vad som har skett. Och nu tänkte jag gå in på konspirationsteorierna, varför folk tror att det är lögn. Och jag kommer även prata lite om vad som gör att det inte är det. Nummer ett. Den extrema konspirationsteorin. Allt var en lögn. Det var inga flygplan och inga terrorister inblandade i 9/11. Utan attacken var en stor bluff. Den var ju noggrant iscensatt av den amerikanska regeringen och CIA. Attackerna skulle enligt konspirationsteoretikerna ge George W. Bush en bra anledning till att anfalla och starta krig i Mellanöstern och därmed få tillgång till oljan. Konspirationsteoretikerna menar att det var inga flygplan som flög in i World Trade Center, det var inget flygplan som flög in i Pentagon, utan det hela var missiler som var med hjälp av hologram så såg det ut som flygplan. Så det hela var missiler som sköts rätt in. Här som är något konstigt, det är att en byggnad själv som är bredvid World Trade Center kollapsar när flygplanet flyger in. Det som är konstigt är att det blir aldrig någon direktkontakt med flygplanet och byggnad själv. Men den byggnaden trillar ändå. Och
här ger konspirationsteoretikerna ett svar som är att CIA hade en hemlig byggnad, eller hade en hemlig avdelning, och den var placerad i byggnad 7. Tack vare detta så kunde de sätta ut smällare och bomber på deras avdelning. Detta gjorde de för att få väck bevis och få väck material som kunde binda dem till olika saker. Vanligt vet man inte, för man har aldrig återfunnit. Och telefonsamtalen som kommer från planen, de har varit påhittade. Och de anhöriga till de som har ringt, de har varit bedragare som jobbat på CIA och fått betalt för att säga allt som de har sagt. Så nu tänkte jag berätta lite om bevis och invändningar, var de kommer sina argument ifrån. Konspirationsteoretikerna bygger sina argument på bland annat att tornen hade absolut inte kunnat rasa på de sätten, eller på det sättet som de gjorde. Att om det inte har varit sprängmedel med, så kan inte en torn rasa på det sättet. Detta har kommit i efterhand att det går. Och det finns faktiskt byggnadsingenjörer som har kommit fram till att det kan hända. Desto varmare där är, där det var en lång brand som kan göra att tornen rasar på det sättet. Men vem vet, var det CIA? Var det USA som gjorde det? Var det Al-Qaida? Ett annat argument som de också håller väldigt högt, det var att vid den här tidpunkten så var det tekniskt omöjligt att man kunde ringa från ett plan som var i luften. Du varken telefoner eller tekniken att kunna ringa uppe från planen var uppfunnen. Alltså det fungerade inte helt enkelt när planen var uppe i luften. Detta har mig kommit fram i efterhand att de flesta samtalen som inkom från planen var via satellittelefoner. De få mobiltelefonerna som ringdes från var när planen var tillräckligt låga. Och de var väldigt låga. Det är därför de har kunnat komma fram till att dessa argumenten inte stämmer. Men jag vet inte. Jag vill veta vad ni tycker här nere. Vad tycker ni? Vilka har rätt? Vilka har fel? Nummer 2. Den moderna konspirationsteorin. Det var USAs regering visste om att attackerna skulle ske, men gjorde ingenting. Den amerikanska regeringen visste att attackerna skulle ske, men de gjorde ingenting för att stoppa det. Istället såg regeringen till att dynamit placerades ut i tvillingtornen och i den byggnaden som kallades byggnad 7. Dynamiten var isatt i byggnaderna för att attackerna skulle bli så kraftfulla och att folk skulle förstå att Bush ville gå ner till Mellanöstern och starta krig. Så att de inte trodde att han gjorde det bara för att. Denna teorin har varit väldigt stark hos amerikanerna. En opinionsundersökning visade att 42% av den amerikanska befolkningen trodde på denna teorin i en eller annan form. Motparten som inte tror på denna själva teorin säger då att Bush och USA skulle aldrig våga riskera eller vågat göra något sånt här för att riskera att detta kommer ut till allmänheten och att det blir vida känt att de har vetat det. De har inte gjort någonting för att varna personerna som var i flygplanen, som var i byggnaderna, som var runt omkring, utan att de hjälpte så att kraften skulle bli så explosiv som möjligt. Den tredje och sista konspirationsteorin, den heter den troliga konspirationsteorin. Och det är regeringen använder attackerna för sina egna intressen. Den amerikanska regeringen hade ingenting att göra med 9/11, med planeringen eller utförandet. Men använde däremot attackerna för, alltså som en avsikt att starta krig med Afghanistan, Irak och andra länder i Mellanöstern. Bland annat för att USA ville få tillgång till oljan. Att USA invaderade Afghanistan mindre än en månad efter
terrorattacken den 11 september. Det är så otroligt att en så stor konflikt eller en storstilad amerikansk militärkommission kunde påläggas och kunde planeras på så kort tid att en månad sen är de redo att anfalla. Detta talar att planen att invadera Afghanistan var i full gång redan innan attackerna skedde. Men när attackerna skedde så hade de helt bensin på en redan brinnande eld. Och då exploderade så att de kunde åka iväg. Just denna teorin har inte tillbakavisats. Så nu är min fråga till er, vad tror ni? Vad är det som har hänt? Är USA inblandat? Är de inte inblandade? Var det Al-Qaida eller var det inte Al-Qaida? Var det missiler som träffade byggnaderna? Och CIA har spritt dynamit i byggnaderna? Jag vet inte, jag blev jättemindfuckad när jag läste detta från att ha trott att det har varit en terroristattack till att ha läst detta. Och jag har faktiskt tänkt och bara tänka på att det kan ju vara fel. För här kan byggnad 7 bara trilla och kollapsa helt utan att något flygplan har rört den byggnaden. Jag vet inte. Men jag vill veta vad ni tycker. Så glöm inte gilla, dela, prenumerera så ses vi igen i nästa video. Ha det bra. Hej då.